Men alltså det är en fördel om de är de vrida de första redan i alla fall. Fy fan vad svårt det är. Är det en burkstätt i hunden? Den är svart. En svart burkstätt. Här är det en burkstätt. Vad är det en burkstätt? Det är en svart. Nej, här är ju den här. Kommer från burkstätt. Ja, just det. Burkhopp. Det är ju inte så.